så hemskt det här som har hänt. Sorgligt, sorgligt, men nu känns det bra att få gå till graven med blommorna. Ja. Och lite olja här också. Och kryddor har jag här. Så att man gör som man ska göra. Mm. Stenen är borta! Graven är tom! Var inte rädda! Jesus har uppstått! Han finns inte längre här, utan finns mitt ibland er. Det är ju fantastiskt! Är det sant? Ja! Det är som det står skrivet och som han sa. Han har uppstått. Gå ut och sprid glada budskap. Han lever! Han lever! Åh, vi går till lärjungarna. De måste ju få höra.